Nu är det lördag och jag tänkte spela in ännu en vlogg. Klockan är just nu typ 11:30 och jag lägger och dragit oss ett väldigt bra tag. Men vi tänkte gå på ett frukost nu. Och sen har vi väl inte några direkta planer idag heller. Förutom att vi ska gå ut och äta ikväll. Men jag vet inte vad vi ska hitta på dagen än, men ni får ju följa med. Men först breakfast. God morgon, god morgon. Nej, det har jag redan sagt. Nu ska vi göra frukost. Och jag har uppskåts och jag känner att det bara brinner. Okej, mamma. Jag vloggar. Mm. Men du, stäng av då. Nej, för att jag kan göra det här först. Jag ser som en troll. Ja, men vi ska göra lite frukost och typ läppstiftsmackor. För det är så gott. Ska vi äta något mer? Ska vi bara äta macka? Vi ska lägga på vår. Hallå, jag har också en. Outfit of today. Det passar ju. Gurka, quattro bröd, leverpastej, smör. Är det mat? Och så O'boy och mjölk. Nu har vi allt vi behöver. O'boy-pulver först, mina vänner. Mjölk sen. Mycket O'boy-pulver också. Räcker det? Nej. Nej, pulver åkte upp! Det är så här, när jag gör O'boy, då vill jag liksom att pulver ska ligga kvar i botten och att mjölken ska liksom vara på toppen så man kan äta pulvret, typ. Men nu åkte det upp. Kom igen, Lin. Kom igen, Lin. Ja! Så jag tar den där. Nej, det gör du inte. Kolla, här blev det fel. Här blev det rätt. Här ligger det kvar här. Frukost och last. Mums, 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 mums. Nu är klockan 14:01. Och vi sitter och tittar på Arsenal. Skittråkigt, men... Du är världens bästa flickvän som kollar på här med mig. Så här ser mitt liv ut just nu. Great. Alltså, du är sämst. Är det mål nu? Alltså, det går inte bra nu, eller? Vilka är det? Ja, men vilken färg. Ja. Hej! Nu är klockan 4. Och vi ska göra lite tacos till lunch, för vi har rester från igår. Jag och Filip hade sönder vår mikro igår, så man pappa och köper ny, så att vi får värma oss den i ugnen. Wow. Men alltså, dåligt inspo man är, alltså det är inte ens kul. Fun fact om Filip, han gillar inte tomat. Nej. Vilken människa gillar inte tomat? Äter du inte salsa? Typ inte. Det är tomat. Tack. Love you too. Tråkigt inspå den här. Den här tallriken var ju snygg. Den här tallriken var snygg ju. Men hur nöjd ska du vara? Men seriöst, den är ju snygg. Kolla. Ja. Nu ska vi äta. Oj. Nu ska vi äta. Så jag tog kort på det här, va? Nej. Seriöst? Vi har en sak att tipsa. Ica Basic tortilla chips i ost, och det måste vara Ica Basic för de är godast. Och så doppar ni dem i gräddfil. Alltså, det är fantastiskt gott. Mums. Nu håller vi på att rusta här hemma. Vi byter ut mikron och ugnen. Så här blev det. Om någon är intresserad. Vad var det som var speciellt med de här? Det är touch. Det är snygga. Det är kopplat till telefonen. Det är så här smart. Här. Kan man ställa grader? Mycket. Ska man ställa grader på telefon? Kan man ställa hur mycket man vill ha i ugnen och sådär. Och sen där ställer man. Väldigt nödvändigt. Nu ska vi gå äta. Vi ska äta på Church Street. Let's go! Vi missar Mello, Filip.
Fan då. Nu har vi fått våran mat. Loaded potato skins, dollarchips, kött, sallad. Och Filip tog kyckling med bacon och ost och dollarchips och potato skins och majskorv. Nu är vi hemma från käket, vi har varit hemma ett tag. Oj, fett mätt. Inte du mätt? Jo. Klockan är typ 11 nu och vi ska göra lite face mask. Men lägg av. Jag är typ snyggare så här nu utan. Japp. Tack. Tack. Nej. Men jag vill inte ha mask. Det är blött. Mm. Det är så det ska vara. Nej men usch. Nej, oj. Voila. Nej. Okay. Vi tänkte avsluta vloggen här. Ja. Oh. Så jag hoppas ni är på dagen. Ses vi imorgon. Jag såg det. Nej, inte imorgon. Alltså vi kommer spela in en till vlogg imorgon, men jag tror inte att jag kommer lägga ut dem. Ska inte vi spela en video imorgon? Jo, säkert. Vi hörs när vi hörs. Puss och kram. Blir du avis? Ja.